Hej och välkommen till min kanal, det är jag som är Tobelito och det här är My Friend Pedro. Vi fortsätter där vi avslutade senast med att helt enkelt kötta på som vi aldrig gjort förut. Fy fan, vad snyggt, första försöket med. Det är helt sjukt vad bra jag är på det. Det känns lite som att, alltså no offense, men det känns lite som att man har gjort allting på det här spelet ganska omgående. Jag vet inte hur de ska. Oh, vad snyggt. Alltså det är helt sjukt. Ja, just det. Fortfarande jag kan kicka. Ja, det var ju frukt. Hello my friend. Okej. Ah. Hello my friend. How are you? Kolla. Jag är lite för långsam där, vet du. Det tar lite för lång tid för att det ska bli något här. Okej. Okay. Do you wanna piss on me? Exakt. Oj, ska jag hoppa flera? Oerhört avancerat. Hej hej. Kolla nu då. Jag hann till och med ladda om. Helt sjukt. Okej. Kanske inte var helt nödvändigt att göra sådär, men det ser jäkligt bra ut. Okawa. Okej. Pisscake. Känns som jag ska dö typ varje gång. Okej, okay. Pass på. Okej, okay. Vi får ha honom typ. Hej. Hej då. För lätt. Jag är för bra på det här. Okej, okay. Kanske borde göra lite mer. Ni får gärna kommentera om ni tycker att jag gör för lite konster eller om ni tycker att jag helt säkert sköter mig. Kommentera gärna i kommentarsfältet. Okej, det var inte riktigt vad jag menade, men... Wow, shit! Hur klarar jag det där? Det gjorde jag inte. Det var därför. Oh crap. Herre Jesus. Ja, det var snyggt. Lämna mig tummen upp om ni gillar det här. Om ni tycker jag sköt mig. Jag tycker personligen att jag gör det. Se. Det var bara för att jag dog en gång. Inte bra.
Inte bra, inte bra. Man ska inte dö. Det kan vi vara överens om. Okej, nu jävlar. Okej. Det verkar vara hårt i hans gäng att man har samma kläder alla. Kolla Ussi nu då. Oh shit. Men hur mycket... Wow, du. Okej. Det där gjorde jag inte speciellt bra, känner jag spontant. Men det känns som att jag behöver lite energi. Oh crap. Det vart banan är nöjd. Hej hej. Kom fram. Hej hej. På dig. Kan jag få lite energi snart lite där. Rakt i nyllet. Kittlar skönt kittlar. Okej. Kolla nu. Hur jäkla snyggt var inte det där på en skala? Ungefär lika snyggt som det där. Man får säga själv vad det får ju. Wow! Nej! Oj, det var inte... Herregud, den där tunnan gör ju fan... Se upp på tunnan. Vilken tunna, na. Det inte funkar. Woohoo! Okej. Okej, lite tidigt kanske, men jag förstår vad jag menar. I think someone coming. No shit, Sherlock. Det lurar man inte. Kolla till Rackmannen då. Det är när de har Michael Jackson här. Oh crap, nu blir det svårt. Aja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 j
Det där förstår jag faktiskt inte helt ärligt hur jag lyckades. Skjuta honom, vet du. Titt, vad bra. Hallå?
Hallå boys, kan de skjuta mig? Frågan är om de går igenom den här tunneln. Det får vi ju. Det gör det inte. Då har vi hål i taket. Okej. Okay. Sikta på honom. Oh, jävlar vad mycket folk. Hur i... Nej, jag kan inte skjuta på dem, klantarsle. Ja, just det. Jag kan ducka och hålla på med. Tänkte inte på det. Okej, vi duckar lite nu. Oh crap, oh holy crap, I think I'm gonna die. Nej, inte då. Hej hej. Vad gör du? Sluta upp med det. Det var inte snyggt någonstans. Herregud. Nu måste jag få ett bra. B måste jag ha minst, annars blir jag besviken. B. Hur? Vart gjorde jag fel? Kan du berätta det? Hur kan jag ha gått ner från B till C helt plötsligt när jag tycker att jag... Oh. Vad har ni fått det där? Om ni har spelat det här själva så kommentera gärna vad ni brukar få för betyg. Jag personligen fattar inte hur jag kan ha gått från B till C. Jag tycker att jag dominerar, men... Kanske borde kolla nästa gång vad... vad jag får för... minus, liksom. För jag dog väl inte på förbanan. Oh crap. Tarsan. Åh, oh, vad snyggt. Det är ju som att bli tårögd. Okej, okay, det räcker nu. Bra. Kan du... Tack. Okej, det var inte lika coolt att behöva gå tillbaka igen, men ja, ni fattar grejen. Nu fick jag en smiley, det måste ju betyda någonting. Har jag gjort något bra? Ja, min lilla banan tycker att jag gör något bra. Wow, det är easy. Hejdå. Hur ska jag veta vart jag kom upp där liksom?
Men det låter fixa sig. Titta nu. Okej. Watch me. Damn, I'm good. Inte så himla bra så att jag var full. Oh shit. Han såg inte jag. Okej. Fail. Det var super fail. Men du, varför gör du på detta viset? Jag tror att jag kommer misslyckas på det här. Men du, seriöst. Olialiria. Nej! Why? Why? I was so nära. Men varför ska jag göra samma sak igen för? Varför fel på dig? Why? Varför gör ni så mot mig för? Yes. Yes. Kom igen nu, ge mig ett B. Ge mig ett B. B. C. Hur kan jag... Vad får jag fel på liksom? Time. Nej. Difficulty. Okej, jag har inte saker tillräckligt snyggt. Är det där jag försöker säga? Lite svårt när man står skitnära man. Nu. Kolla. Ja, men kom igen. Den. Den. Hallå. Inget beröm eller någonting. Roligast idag. Kolla nu. Nej.
Okej. Okay. Jag ska inte satsa på att bli basketproffs. Och hopp. Varför kommer jag inte upp för? Howdy, howdy. Just det. OMG. Jag har varit också inför. Vad ska välja? Okej, kolla nu. Det var inte riktigt som jag hade tänkt mig, men... Fortfarande, jag kan kicka. Jag tror de är döda nu. I'm pretty sure. Bara går och rensar som en, jag vet inte vad. Innan är att jag... Åh, det gick ju bra där. Haja, haja! Vad var det där? Ett huvud eller vad det ska vara? Okej, nu blev det lite mycket här känner jag, spontant. God damn it. Okej. Okay. Kan man sparka ner den här? Ah, så jäkla snyggt. Skjut vad jag kan. Hej hej. Hej då. Hur kommer jag till de här då? Jag måste gå över. Hej hej. Hej hej. Hej hej. Nej, jag tror inte det blir mer än C faktiskt. Kom igen nu, kom igen. Why? Why? Yes, tack för nu jättemycket för att ni har tittat. Glöm inte att lämna en tumme upp om ni gillar innehållet i klippet. Och en kommentar om ni har spelat det här själv och vad ni tycker om spelet. Glöm inte heller att prenumerera och för guds skull glöm inte att klicka i ringklockan. Så ni får ett meddelande när jag lägger upp ett ny video. Tack så jättemycket för mig. Ha det bra. Hej då!